Och välkomna till Miss Evil Knits. Idag sitter jag i köket istället. Kändes som att det var ett bra ställe att sitta på idag. Väldigt bekvämt, för jag kan sitta på en stol vid ett bord. Jag kan ha mina anteckningar bredvid mig. Så ja, kanske kommer att fortsätta att podda här. Jag har försökt fixa lite grann med bakgrunden här så att det blir lite garnkänsla här. Jag har ju i mitt fönster och uppe på elementet så ligger en massa garn här. Så jag har ganska mycket garnkänsla här inne också. Tavlan ni ser i bakgrunden. Vi ska se om vi kan få upp den så. Det är ett foto som jag har tagit när jag har varit ute och paddlat. Och det är över Kråkesunds gap som ligger utanför Orust. Så den har jag fotat och sen behandlade den i ett program så att det såg ut som en akvarell. Och sen har jag tryckt upp den då på en sån canvasduk. Lite roligt att ha egna grejer. Så, det blev bra igen. Ja, välkomna till avsnitt 18. Det rullar på. Och det var inte jättelänge sedan jag spelade in sist. Men det är ju bra, nu på sommaren så får jag lite mer tid eller möjligheter att spela in eftersom jag inte är så beroende av att bara kunna spela in på helger som det kommer att bli under hösten. Med tanke på dagsljuset som falnar och det blir mörkt när man kommer hem efter jobbet. Så jag försöker spela in så mycket jag kan. Så får vi se hur det blir i höst. Höst är nämligen, när jag börjar jobba igen, så kommer att byta jobb. Jag kommer att byta stad att jobba i. Det kommer att bli veckopendling. Så det kommer att bli ganska mycket förändringar i mitt både yrkesliv och i privata eller civila livet. Så det är nya rutiner som ska skapas. Så jag tror att det kommer att bli inte så mycket poddande och kanske begränsat med stickandet och annat engagemang under hösten medan jag försöker hitta mina nya rutiner och hur det ska gå till. Så är det. Tack för alla jättefina kommentarer efter förra avsnittet. Jag fick jättemycket positivt cred för det här med att sponsra någon med garn. Och det kom också, det är många som har taggat och visat att ni testar på de här olika sätten att göra aviga maskor. Framförallt Russian Pearl. Och det är jättekul att, ja men tagga gärna. För jag tycker det är jätteroligt att veta om det funkar för er. För jag har ju bara mig själv som referens. Och ja, funkar det för mig, men det är inte säkert att det funkar för någon annan. Men det är jättekul att få höra om det funkar för er också. Och jag vet att också att det är några som testar nu det här med att göra de här ersättningen för förkortade varven genom att då höja upp i ryggen. Så det ska också bli jättespännande att se om det funkar för er, om ni får till det. Jag ska återkomma lite grann till just det där, för jag har fått en hel del frågor på det. När det gäller sponsringen så har jag skickat iväg två paket. Det var två personer, eller det är flera som har hört av sig, men det var två personer som jag valde ut där jag kände att det här var rätt målgrupp. Som jag kände att ja, men här vill jag sponsra med garn. Här är det någon som inte för tillfället har möjligheterna att faktiskt sticka det där drömplagget med ett bra garn. Så två paket har gått iväg och jag hoppas att ni har fått dem. Så ingen kan göra allt. Men många kan göra något. Så jag passar nu egentligen över stafettpinnen till någon eller några andra. Att faktiskt också
erbjuda sig att sponsra någon med garn. Jag tycker att en sån sponsring som jag känner att det är, jag vill inte ha för många. Utan jag vill ha nu, ja men nu har jag två. Och just nu så räcker det. För jag ser att där kan jag bygga upp en, jag kallar det för relation. För jag ser att sponsring är, det är inte bara att ge någon garn och sen är det, that's it. Utan det är att kunna ha liksom en liten återkoppling och kanske fortsätta att ha ett stöd framåt. Så länge som det behövs. Så att det är inte bara att jag skickar iväg garn till någon. Utan jag ser att jag sponsrar lite grann deras dröm att faktiskt få göra den här drömplagget. Det jag har berättat för de här två och det jag kan berätta för er, det är ju att just den här sponsringen, det är ju någonting mellan mig och den personen. Så jag kommer inte att prata om vad det är för garn jag har skickat iväg, vem det är till eller någonting sånt där. Utan det är helt emellan oss två. För att jag får säga, det får inte bli ett givande, får inte bli, jag vill inte att det ska bli till gagn för mig själv. Att jag ska få någon uppmärksamhet eller någonting sånt där. Utan är det någon som vill visa på att man har tagit emot en gåva, så är det upp till mottagaren att välja att göra det. Annars så är det bara någonting mellan oss två. Så är det. Så stafettpinnen kastas ut nu bland er och så hoppas jag att det är flera som kan plocka upp den och erbjuda sig att sponsra någon med garn ifrån er önska hästars. Då så. Jag får många frågor på Instagram, både som kommentarer och även då som privata meddelanden. Även lite grann som kommentarer här i podden på YouTube. Och jag försöker svara. Men jag märker att jag hinner inte att ge individuella svar eller råd. Om någon ställer en fråga för vad det är för garn jag har eller vilken färg det är på garnet, det är ju en sak. Det är ju som att det är enkelt att svara på. Men om det blir följdfrågor kopplat till ja, men vad sticker och stickfasthet och liksom alla de här sakerna, då hänvisar jag in på Ravelry-sidan. Där jag är hyfsat duktig på att fylla i åtminstone de sakerna när jag startar projekt. Kanske inte för alla, kanske inte för sockor, där är jag dålig. Och samma sak om det gäller tips och råd kopplat mot era egna stickningar, hur man ska göra. Där hinner jag inte med, utan det blir för mycket att jag behöver prioritera bort annat. Så vad jag känner för att jag ska kunna fortsätta hålla på med den här podden, det är ju att dels är att det måste rymmas inom den tiden jag har och inte stjäla tid från en massa annat som jag vill göra. Och de här avsnittet och teknikavsnitten, det ser jag som att det är här jag svarar på frågor. Och om det är någon som ställer en fråga till mig, så ser jag ju med att jag kan ta någon av de frågorna och då ge svar i podden. För då kan jag ju vända mig till fler personer. Då är det ju fler som drar nytta av det. Så att frågor som är intressanta för många, som är liksom mer generella frågor, det kan jag tänka mig att jag tar med till podden. Men att lämna individuella råd, man säger privat, alltså i någon form av kommentarer,
jag känner att det har jag inte tid. Det blir för mycket engagemang och då blir det någonting annat som får stryka på foten. Så ni som har behov av att faktiskt få svar på frågor, då tipsar jag ju att det finns ju massor av Facebookgrupper. Bland annat online stickcafé. Det finns en som heter stickningstips. Och vi har också den här som Tansilla stickar och Kristi någonting har startat, stickmod. Det är ju jättebra Facebookgrupper. Där är det mycket folk. Och att ställa en fråga ut i det forumet, där är ni garanterade att få svar. För det kommer att vara mängder med folk som vill svara er. Så har ni specifika frågor om någonting, så ställ frågan i de grupperna. För där kommer ni att få betydligt ett mer mångfacetterat svar också. Men har ni tips, alltså någon fråga som ni tror att men det här kan nog gagna fler, ja men då kan ni ställa det, men jag kommer att svara i podden. Och jag tror att det är många andra poddare tillsammans med mig som, jag ska inte säga att det är ett problem, men det är ju så att har man inte det här som levebröd, utan jag gör ju det här för att jag vill dela med mig av det jag kan. Och ni har ju visat att ni uppskattar det jag delar med mig av. Men då får det inte bli som så att jag ger er lillfingret och äter upp hela armen. Utan jag behöver hålla det här på ett nivå som gör att jag kan. Det är liksom det funkar. Det äter inte för mycket tid. Och för att ta det för mycket tid, då kommer jag dels att jag var tvungen att försaka för mycket annat, och det kommer nog att göra till slut så att jag inte fortsätter spela in avsnitt. Till det läget kanske vi kommer ändå, men då vill jag att det ska vara för att jag känner att jag själv tar det beslutet, för att jag känner att nu börjar mitt intresse för stickning fejda ut. Inte för att jag känner att nej, men det här blir för övermäktigt, jag hinner inte med. Ja, lite kaffe. Och förresten, jag tänker på kaffemuggar. Den här har jag köpt på ICA. Jag vet inte, någon form av plast. Väldigt bra. Säljs nog som dricksglas egentligen, men den funkar bra att ha varmdryck i också. Tror jag. Jo, om ni går in på Tant Hulda i Lund, hennes antingen Instagramkonto eller hennes webbshop, så har hon fått in jätteroliga muggar. Och ja, det är Sip Nitt, står det för någon. Vad står det mer? Kaffe och Knit You Together, alltså K2 tog. Och sen är det en mugg som har fått viral spridning, och det är kaffe och kuk. Jag tror att de har nog sålt slut direkt. Jag funderar på vad som skulle hända om jag tog med mig en sån mugg till kaffe att ha på jobbet. Men kolla in dem där, jätteroliga. Hon hade även en del andra muggar med huvuden på. Så Tant Hulda i Lund och tanthulda.se heter hon på hennes webbshop. Så den kan jag tipsa om man vill ha roliga kaffemuggar. Då så. Jag pratade ju förra avsnittet om det här med att innan man, om man sticker uppifrån och ner, innan jag delar av för ärmarna, att på ryggpartiet sticka fram och tillbaka ett antal centimeter för att på så vis höja upp nacken. Och jag har fått en del frågor kopplat mot det här. Så jag tänker att jag tar det här nu, de frågorna lite samlat här i podden. Så hoppas jag att det räcker för att ni ska kunna reda lite mer i det här.
Varför, alltså vad det handlar om egentligen, det är att det finns ju olika tekniker för att få upp nacken. Det handlar ju egentligen om att jag behöver ha mer tyg i bak jämfört med i fram för att få upp den då. Och jag vill ju, varför jag hänger upp heller, alltså höjer upp nacken, det är ju dels för att det inte ska bli så kallt här i bak. Men det är ju också att jag inte ska få den här strypkänslan. Om jag gör en tight så vill jag ju inte att det ska liksom dra bakåt. För vi har ju lite, vi vill ju att det ska vara lite längre här i bak. Och vi är ju lite längre, om man mäter ifrån armhålen och sen så uppåt så blir det lite längre. Än om det är från armhålen, alltså över brysten och så upp till där nyckelbenen sitter. Så det är ju en skillnad om man vill ha det upp till någon av nackkotorna och nyckelbenen. Så det är ju längre. Så jag vill ju egentligen göra, jag vill ha fler varv på ryggpartiet. Och det finns ju egentligen då tre sätt att göra det här på. Vi kan ju visa på en tröja som jag håller på att sticka på. Jag ska presentera den här närmare sedan. Men här, den här är ju inte alltså uppläggningskanten har jag ju inte stickat runt från början. Utan jag har ju lagt upp här i bak och lite grann och fram. Och sen har jag stickat ju fram och tillbaka och sen så ökat maskor här. Och sen så efter ett tag så har jag lagt upp de här och sen kopplat ihop och börjat sticka runt. Så här är ju liksom redan nacken, har ju redan fått sina extra varv. Sen behöver jag ju jag behöver plocka upp maskor här nu då för att göra halsen. Som blir som det sista man gör, finish. De gångerna man inte vill, utan man vill börja från, man vill lägga upp halsen först. Då får man ju välja mellan att antingen göra de här förkortade varven. Som handlar om att jag stickar fram en bit och sen så stickar jag hela vägen bak och så lite bit. Och så hela vägen tillbaka där och så lite längre. Och så vänder jag och så hela vägen där och så bara lite längre, alltså förbi. Kanske en 2-3 masker förbi den senaste vändningen och så gör jag det ett antal gånger. Många gånger kanske det är som att du får till 3 eller 4 vändningar. Och så brukar det vara tillräckligt då. Nackdelen med dem, när man gör den typen av förkortade varv, det är ju om man inte börjar med ökningarna samtidigt. För gör man inte det utan bara sådär, alltså bara bygger på, då får man lätt den här liksom att det blir som en nackvalk helt enkelt. Det liksom blir, åker upp. För att man börjar ju för att du ska höra, du måste ju börja öka ganska snabbt. Det är ju därför att när du gör runda ok så ökas det väldigt mycket i början. Det är ju som för att få. För det är ju nästan 90 grader mellan hals och axlar. Så ett bra mönster, där börjar du, gör du ju förkortade varven integrerade med till exempel raglanökningarna påbörjas. Och det kan ju bara kännas svårt. För att det är jättemycket. Det är som att markörer och så fram ska du både göra raglanökningarna och sen så är det förkortade varv och alltihopa. Men det är ju för att det inte ska bli den här halsvalken eller skorstenen som du får. Och det är samma om man gör förkortade varv man har ok. Så behöver man liksom också få in att man gör det förkortade varv, att det börjar ökas. Och bra beskrivningar, stickbeskrivningar, där är en bra designer som har gjort det, då är det här integrerat. Den här ekorröda, rävröda tröjan, Alberta Rose, som jag har, där är den bra. För där gör jag ett antal ökningar i samband med de förkortade varven. Sen när jag gjorde den så gjorde jag även då den här ryggökningen. För jag ville se till att det blev, säkerställa att det verkligen blev. En, fick upp nacken ordentligt. Men tänk på det, att förkortade varven, det måste göra ökningen samtidigt. För annars så kommer det att bli högt i nacken. Och ett tips när det gäller just hur
Och det är ju Soldotna. Där är ju många som har haft problem med att den har blivit jättekonstig. Jag har inte stickat Soldotna. Men när jag tittar på hur beskrivningen, eller jag har inte läst beskrivningen, men när jag tittar på bilderna. Så är det ju det att du gör ju de här innan du egentligen sätter igång och kommer igång med mönstret eller flerfärgstickningen. Och jag tror att det är flerfärgstickningen som ökningarna kommer. Så jag tror att det beror på att man har då helt enkelt öka eller gjort förkortade varven utan att man då kombinerar det med ökningar. Så jag lyssnade på Mamma Stickar. De har kommit ut med 3 avsnitt, tror jag, om det har kommit någonting här nu i dagarna. Men avsnitt 2, där pratar de om olika stickmisstag. Och jag kan verkligen rekommendera att lyssna på det. För där berättar de om, det är ju 3 tjejer, 3 mammor. De berättar om hur mycket misstag de gjorde i början. Alltså val av garn. Där det var en som då istället för att ha silkmohair, för att skulle sticka någon tröja, tog borstad alpacka. Och ni som vet, ni vet ju att det är jättestor skillnad att ha med en tråd silkmohair. Det bygger inte särskilt mycket. Det är egentligen bara att ge fluff åt plagget. Men att istället ha med en tråd borstad alpacka, det är ju jättetjockt. Men de berättade en massa misstag och bland annat då hur en av dem, Lin tror jag det var, som, eller kanske inte var, en av tjejerna hade just gjort Soldottan och fått den här konstiga pucken, fettvalken i nacken. Hur hon då försökte då fixa till detta. Så som sagt va, förkortade varv är ett alternativ. Ofta så gör man dem i nacken. Men det går ju också att göra dem innan man delar av för ärmen också. Och det gör man som på samma sätt. Att man stickar ut till ungefär mitt på ärmen. Hela vägen tillbaka. Vänder. Tillbaka där. Går förbi en liten bit. Och tillbaka, går förbi. Så jag kan ju göra dem, vi har ett mönstrat ok. Så kan jag göra dem förkortade varven under det oket. Och då kan det bli lite snyggare. Om ni har stickat Jennifer Steingas, hennes mönster, framförallt de lite tidigare mönstren, så har hon många gånger både några varv över det mönstrade oket och sen några varv under. Och jag har för mig också att när jag deltog i en knit-along som Järba hade, om det var på Riddari eller om det var på den, vad heter den? Ja, en av de första de hade där. Inte F. Mally. Ja, en av islandströjorna. Då var det i beskrivningen, då var det på ryggen att man höjer upp det. För det är ju samma effekt egentligen, att jag får mer tyg i bakstycket. Så man kan välja att ha dem där också. För att liksom lyfta upp det hela. Och då blir det inte lika viktigt med att, för då har du ju redan gjort alla ökningar. Vad som kan hända, nej, det är ett annat sätt. Och sen har vi ju då det sättet som jag visade på. För att slippa göra de här förkortade varven med vändningar, så höjer jag bara sista delen av bakryggen. Jag bara höjer den. Och jag kan väl säga att när jag har gjort det, så är det som att göra det 2 centimeter, det är inte tillräckligt. Utan jag säger åtminstone kanske 4 centimeter för att få till. För det är ju om ni tittar på er här. Om jag vill ha upp den i nacken dit. Och sen har jag nyckelbenen här. Det är ju lite skillnad. Det är ju som det avståndet som jag behöver kompensera för. Ja, så få mer, fler varv i nacken eller på ryggen. Fördelen med de förkortade varven, det är ju att det påverkar ju inte hur många masker jag plockar upp, har jag rakat mig, under ärmen.
Min variant då där jag ökar i ryggen, det innebär ju att jag gör just ärmhålet större. Och det gör ju att det blir fler. Det blir ju dels det jag har ökat och sen så blir det ju då så många masker som jag har lagt upp under ärmen. Det är ju det jag. Så det kan bli dubbelt så många masker som jag behöver plocka upp. Och hur ska man göra då? Det har jag också fått frågan från. Och det är ju kloka, ni som har testat bara. Ni har ju insett det här. Att ja, men det blir ju. Så ni har ju förutsett att det kommer att bli. Och antingen, som jag upplever, det är ju att jag tycker många gånger att, jag vet inte om jag just har så grova armar, men jag har liksom hyfsat breda axlar och jag kan uppleva många gånger att designa att det blir liksom lite trångt för ärmen när jag är där. Och det brukar jag kompensera med att, stjäla masker, någon enstaka masker från framstycket och sen stjäl jag lite masker från bakstycket för att få mer, fler maskor till ärmen. Så för min del så funkar det ju som bra. Vad man kan göra, det är ju annars då om man tycker att ett mönster normalt sett funkar bra. Det är ju kanske att man ger några maskor till framstycket. Så att jag på det viset att det blir lite färre som jag sätter av på ärmen. Så alltså jag kan ju nyttja de här extra maskorna som jag måste plocka upp för att modifiera i mönstret. För att då få fler maskor fram om man tycker att det brukar bli tajt där. Man kan ju också tänka att ja, men jag kan ju faktiskt sticka en storlek mindre. För att jag kommer att få lite extra. Och sen kan jag ju då ifrån ärmen låna lite masker fram eller bak. Hur jag nu vill ha det. Så att jag kan ju integrera de extra maskerna i mönstret. Och liksom dra nytta av att jag har några fler masker att spela på för att få tröjan då att sitta så som jag vill. Vad man också annars kan göra, det är ju att jag kan ju också välja att jag plockar upp färre. Det påverkar ju kroppen också. Vilket ju gör att, och det är så som jag också känner att jag gör. För oftast, jag känner ju oftast att kroppen blir lite för stor. För att jag behöver ha, om jag bara tar bystmåttet, eller ovanför bysten, då har jag en tendens att det blir liksom lite tajt över axlarna. Men om jag tar liksom ett storlek större och sen så lånar jag lite här. Och sen så lägger jag upp färre masker under ärmen. Då har jag liksom kompenserat med maskor. Fattar ni någonting? Ja, hur som helst. Vill jag inte eller kan jag inte integrera i mönstret, eller jag tycker att det maskantal på framstycke, bakstycke och ärmen som jag har, det är perfekt. Jag ska inte göra någonting åt det. Då har jag ju de här extra. Så kan ju vara lika många som det. Vad jag kan göra då, det är ju att på de första varven så på alla de upplockade maskerna så stickar jag till exempel två tillsammans. Så att jag egentligen då minskar ner de upplockade maskerna. Tills jag har så pass många som jag skulle ha plockat upp. Så om jag gör det över kanske två eller tre varv så drar jag ihop det. Jag bör göra det på de upplockade maskerna och inte jämnt runt om. För då kommer det bli liksom fult. Utan det är ju som här. Det blir ju det som är här. Om jag drar ihop det lite grann så får det liksom inte, då syns det inte. Men börjar jag liksom minska här uppe på, då kommer det synas och påverka passformen. Så genom att bara krympa ihop det där lite grann, då är jag tillbaka på så många som jag skulle haft från början. Och det kan vara, ja, där får man kanske testa sig lite grann. Vad jag också vill säga, det är ju att det här är ju inte en teknik jag har skapat, eller jag lärde mig det i det mönstret som jag stickade en fröjkorn. Den visar jag upp i någon av mina första. Det är en vit ljusbärs islandströja med grönt mönster. Och det är av Helene Magnusson. Och jag skulle vilja rekommendera er, om ni verkligen vill liksom sticka någonting där det här ingår i designen, att göra på det sättet.
att köpa det mönstret. Det är också ett sätt att sponsra en designer som faktiskt använder sig av denna tekniken. Så köpa det mönstret, för då får ni sticka någonting där det faktiskt det är så som det ska vara i mönstret. Och jag tycker att det är en jättetrevlig tröja att sticka. Det är ju tjocka stickor, lätt och bra passform. Det är nog den islandströjan jag har stickat som har bäst passform. Det är därför som jag liksom har tagit till med den tekniken. Så jag kan inte säga att jag har ett recept för hur man ska nyttja den tekniken. Utan jag har ett tänk att det här är en metod. Utan hur ni gör med maskantal, hur ni applicerar den här metoden in i, det måste ni räkna ut själva. För jag har inte lösningen för det. Men Helene Magnusson, och jag vet att det är i den Frykorn. Hon använder sig av den metoden. Så att det kan jag rekommendera, att skaffa det mönstret. Och lära dig på samma sätt som jag lärde mig. Och se hur det funkar när det faktiskt är en del av designen att göra så. Att det är liksom själva lösningen. För hon har inga förkortade varv i den tröjan. Så det var egentligen det jag ville svara på. Man ska få ihop de frågorna jag har fått i, när det gäller just det där. Så jag köp mönstret och eller experimentera själva. Det är min rekommendation. Och ni som testar det här, ni får ju gärna dela med er av hur det funkade för er. För det är jättespännande att se. Som sagt, jag har tagit till mig metoden och använder den på mitt sätt. Men det är jättekul att se hur andra lyckas och hur det liksom funkar för er. För ni har förmodligen andra kroppar. Det har ni ju definitivt, för vi är ju inte precis likadana. En annan fråga som jag också har fått, det är ju framförallt när det gäller förgarn eller det ospunna garnet, vilken som är min sticksig. Och det är jättesvårt att säga. Många som ska sticka i ullgarner, de vill ju ha ostixiga garner. För man har den uppfattningen om att ja, men det ska inte stickas, eller stixas, klia. Och då vill jag börja med att hänvisa till ett avsnitt som jag gjorde, jag vet inte om det var avsnitt 8-9 någonstans. Där jag pratar just om ullfibern och tjockleken på fibern, de här nanometrarna. Och en ullfiber som är tunnare än ungefär 25 nanometer. Den är så pass tunn så att man känner inte av den fibern, alltså änden på fibern, när den går in i huden. Så där är ju att då upplevs det inte som att det sticks. Och 25 där, det är ju de fina, alltså fine merino ligger där. Jag tror Jämtlandsullen ligger där. Finull, som är ju en fårras. Rauma finull är en blandning. Men finull som fårras är också någonstans där. Så att de liksom, det känns inte. Bomullsfibern har jag för mig ligger någonstans runt 10. Så det är därför den är så mjuk mot kroppen. Så titta på det. Sen tycker jag att det har, om någonting är sticksigt eller kliigt, det är ju också lite grann en upplevelse hur man är. Den här tröjan är ju stickad i plötulopi, som är då ett ospunnet garn. Och den här är rivig. Det här kan jag liksom använda som peeling handduk här. Men samtidigt, när jag har suttit med ett plagg i lätt låpi och haft det i knät, då har jag känt att fibrerna har liksom stuckit igenom tunna byxor. Så det har liksom kliat på benen i det hela. Det upplever jag inte med denna. Så den här är rivig på ett annat sätt. Och när jag har haft den liksom mot mig och sånt där, så har jag inte upplevt att det sticks.
den är liksom kanske för. Den är liksom goes beyond stixigt. Det är sandpapper eller svinto. Så det är också väldigt olika. En del upplever att alpaka är väldigt liksom kliigt. Den har väldigt, jag kommer inte ihåg riktigt tjockleken på den fibern. Men jag tror att många gånger när det är de här små, där det ligger precis över de här 25, att det kan nästan upplevas som jobbigare än någonting som är liksom riktigt rustikt. Och jag satt också i morse och hade en sjal över axlarna och hade en t-shirt på mig. Och det var den grå sjalen, Sunshine on the Path, som är då stickat i Gotlandsgarn med lite finull i. Och Gotlandshåret, den är också ganska tjock fiber. Och där kände jag att det stacks in på ryggen genom t-shirten. Men där jag hade sjalen på bar hud, där tyckte jag inte alls att det stacks någonting. Och det har jag upplevt också när jag haft Islands tröjor stickade i lätt lårben. Om jag bara haft en sport-BH på mig och haft den där, så upplever jag inte alls att det sticks och klias lika mycket som när jag har en undertröja på mig och sen så går ut. Och jag tror att det också gör med att då är det några enstaka fibrer som går igenom. Medan har man liksom plagget rakt på huden, då blir det mer att huden accepterar. Nej, men det blir liksom inte samma upplevelse. Så det finns en objektiv, kan man nog kan säga det, med liksom tjockleken på fibern, hur sticksigt någonting är. Men så finns det också en subjektiv upplevelse av det. Hur det är. Och jag kan väl säga att väljer man att sticka ett sånt här i ett rejält, rustikt garn, det är ju inte ett plagg jag ska ha inomhus. Utan det är ju ett plagg som ska vara utomhus när det är kallt ute. För att om man blir liksom varm i ett ullplagg, ja men då har det en tendens att irritera huden på ett annat sätt än när man är ute och det är kallt. Och jag tycker också att plagget blir mindre sticksigt rivigt just när det är kallt ute. Jag vet inte vad som händer med fibern. Flera ger ju tipset om att när man tvättar ett nystickat plagg, oavsett vad man tvättar det i, så blir fibern, det blir mjukare. Det är jättetydligt på de islandströjor jag stickat i lätt lårben. Jag har tvättat dem på 30 grader ullprogrammet i tvättmaskinen. Att det slätar ut sig och fibern slappnar av på ett annat sätt. Och den blir mjukare. Så det blir skillnad mellan ett otvättat och ett tvättat plagg. En del rekommenderar att lägga det blöt i balsam. Att ha med schampo och balsam. Och där blir det liksom jättemjukt av det. Och jag har inte upplevt det med de balsamen jag har. Men jag undviker balsam som har silikoner i sig. Många balsam och de man köper i mataffärer har silikoner i sig. Olika typer. Och vad de gör åt håret, det kan jag inte. Uppenbarligen är de liksom inte jätteskadliga. Eftersom det får säljas och det är väl ingen som har tappat håret av det. Men det finns där och det är mycket de här silikonerna som gör bland annat då att håret känns väldigt mjukt efter man har tvättat det. Så jag kan tänka mig att de här silikonerna man använder ett sånt balsam, att det liksom sätter sig även i ullfibern då och gör det väldigt mjukt. Att det kan vara det som bidrar till att man lägger in i balsam att det just blir mjukt. Men jag vet inte. Sen har jag märkt också om man tar på lättlåpen och även om man tar på plötelåpen att det är lite skillnad i vilken färg. De som är blekta, alltså den vita, är mycket, mycket mjukare än vad till exempel det här är. Som ju är, jag bedömer att här har vi inte färgat, definitivt inte blekt någonting. Där är fibern inte liksom påverkad och bearbetad lika mycket som då ett blekplagg. Så jag har ett nystan med vitt eller naturvitt lätt låpin och det är mycket, mycket mjukare än ett som jag har som är mer
lite mörkare, alltså det finns mer det gråa, lite ruffare i. Den liksom, så att det är skillnad mellan färger har jag märkt. När det gäller plötulopin så har jag också hört om att de blekta garnerna, den vita, den är mycket skörare också jämfört med de mer ofärgade natur, ja, som inte påverkas lika mycket. Så att svara på vilket garn som är minst sticksigt, det är ju väldigt svårt. Jag upplever att plötulopin är ju den som är mest rustikt, rivigt, men det beror på vilken färg. De garnerna som kommer från nutiden, där är också skillnad på, för hon har ju olika blandningar hela tiden med vad det är för fibrer. Hon blandar ju crossbreeds och finull med less. Där har de säkert med, det är black nose, det är rya, gotland. Så hon har liksom ett mängd olika fiber som blandar ihop för att det ska bli ett bra garn. Och kopplat med färger och annat. Värmlands får vet jag att de har också en del i. Så där är svårt att säga. Det skiljer helt ifrån vilken blandning hon använder sig av i just den färgen. Filtmakeriet har ju en blandning som är bara finull, den är supermjuk. Och sen om en blandning som är lite, om det är finull, svea och läster, någonting sånt där. Den är också jättemjuk, men lite mer sticksig. Sen så har jag inte testat, men jag vet att Jörn en barn heter de väl. De som har Jämtlandsullen, de säljer också sådana topsband, alltså ett väldigt ganska tjockt förgarn. Och Jämtlandsfåret är också väldigt mjukt. Sen så tror jag att både Ullcentrum på Öland och Östergötlands ullspinneri, de säljer också förgarn. Där vet jag inte vad det är för raser i det, så det kan jag inte uttala mig om, för jag har inte testat dem. Så det enda jag kan säga med säkerhet, det är Filtmakeriets förgarn med finull. Det är supermjukt. Men det är helt annorlunda. Det är väldigt tunt. Det är 500 meter på 100 gram. Och det är en helt annorlunda känsla jämfört med till exempel plötulopi. Så att precis som det finns en massa olika spunna garner, så finns det en massa olika förgarner. De är inte likadana. Ja, så det var svar på den frågan. Sticksigt eller inte? Ja, allting sticks. Det är bara frågan om man känner det. Eller om det berör mig, om jag bryr mig om att det sticks. Och vill man inte att det ska stickas överhuvudtaget? Ja, då är kanske inte ull det bästa materialet. Då är det nog växtfiber som man ska förhålla sig till. Ja, det var ett jättelångt intro. Det var inte planen. Men ni får väl lyssna på mig. Flera har sagt att de långa avsnitten är jättebra. Så här får ni jättemycket sällskap. Då, vad har jag på mig? Det är säkert flera som har suttit och tänkt. Ska ni inte komma till det någon gång? Jo, det här är en krokus av Lene Tösti. Heter hon? Ja. Jag visade en grågrön krokus förra avsnittet. När jag gav lite tips till intyg. Vad hon skulle sticka av sitt garn. Så det här är en stickad i ett rent lingarn. Och det är Lino heter lingarnet. Och det är BC-garn som har det. De säljs på små nystan i fantastiska färger. Väldigt intensiva, nästan flera av dem, nästan lite metalliska. Så det här är något som är lite hallon, blåbärsrosa. Den här stickade jag för ganska länge sedan. Det var min... Jag vet inte. Men det är ett par år sedan. Väldigt trevligt mönster och väldigt trevligt garn att sticka i. Jag föredrar nog rent lingarn framför de här linbomullsblandningarna.
faktiskt. Även om den blir ganska genomskinligt. Det är lite, men det tycker jag att det är stumt och rivigt att sticka i. Det tycker jag inte, eller jag berörs inte av det. Det är väl kanske genomskinligheten som man kan beröras av. Men det går ju att åtgärda med att ha någonting under eller att inte bry sig om det. Men trevligt, och lin, det växer lite grann, hänger ut sig. Men det tycker jag också är trevligt på sommarkläder. Jag ska inte ställa mig upp, för jag sitter på en hög stol. Så ställer jag mig upp så kommer jag lägre ner nästan. Så ni kommer ändå inte att se hur den ser ut. Men det är ju här uppe i åket som är det fina. Ja. Och. Ja. Vi kan väl prata om inköp. Bakom mig på väggen. Inte skugga det. Så har jag lite inköp som jag faktiskt gjorde. När vi ändå pratar om lin och linblandningar. Det här är ju då från Flora. Flora Jarns. Och när hon såg ett Instagram-inlägg av henne, måste det ha varit. Där hon då berättade att hon skulle ta in det här garnet som är hennes linen merino. Att ta in det som permanent gäst. Eller inte en permanent boende i hennes butik eller webbutik som en bas. Så tänkte jag att jag har hört så många berätta om det. Att ja, men jag måste ju testa och se hur det är. Det är superwash merino. Och det var det som jag kanske är lite, inte jättepick på. Och det är 90% superwash merino. Och det är bara 10% lin i detta. Men framförallt när man tittar på denna färgen så ser man ju att det är en annan. Man ser ju de växtfibrerna som linet ger på ett helt annat sätt än vad det blir när man bara har merino-ullen. Så jag hade den här färgen som heter Wildwood. Jag har den här ljusa med spräcklor. Som heter Driftwood. Och sen har jag den här gröna som heter någonting annat. Woodland. Så väldigt mycket wood. Men jag älskar de här färgerna som är här. Och jag har ju en tröja med flerfärgsticka. Och som är i, som några av de färgerna är med i. Och den heter Early Bloomer. Och det är också garn från Flora Jarn. Fast hennes DK garn. Och det var ett Soldotna kit som jag köpte. Men som jag inte stickade en Soldotna. Utan jag stickade en Early Bloomer istället. Så det här jag har på mig. Och det där har jag köpt. Så får vi se vad det ska bli av det. Jag hade lite tankar på att. Jag vill gärna lära mig någon ny axelkonstruktion. Och jag tittade på den tröjan som heter Lova. Som var med i Magasin Duett. Släpper ju nästan årligen en kollektion. Med samarbeten som hon har med designer. Som är i något av hennes garner. Och det var väl förra året som det var. Vad heter det? Mohair Tweed Light tror jag det hette. Så i den kollektionen så var det då Lova av, heter hon, Rebecca Mauser tror jag designen heter. Och det är en randig tröja. På bilden så är det en polokrage på den. Och det är en form av sadel axelkonstruktion på den. Så den är jag lite sugen på att göra. Och att jag då använder mig av de här två. Den bruna och den ljusa i ränderna. Och kanske drar in någon rand med den gröna. För att spacea till det hela. Men jag har inte helt bestämt mig. Och som jag berättade i något avsnitt så. Jag köper ju garnet först. Och kanske har en tanke på vad ungefär ska det här bli. Men därefter bestämmer jag
vad det blir. För jag upplever att gör jag tvärtom så blir jag så låst att jag måste sticka det där och jag kanske tappar lusten att sticka just det där. Så det är garnet som talar till mig istället. Vad har blivit klart då? Jo, det har vi här borta. Det är faktiskt bara ett par sockar som har blivit klara. Och det här är inte något särskilt mönster, utan det är stickat i Rauma gammelserien. Alltså ett sockgarn, som ett tvåtrådigt sockgarn som inte har något nylon i sig. Utan det är också ett ganska sånt rivigt garn. Vet inte heller vad det är för typ av ull. Men det är ju någon som har, och det är säkert en hel del av de här täckhåren med, som gör att det blir hållbart. Och sen är det ganska hårt spunnet. Så de här har jag gjort tå upp med då en hällapp, fast det blir inte en lapp. För jag plockar inte upp några masker, utan jag stickar bara tillsammans. Och sen har jag det här mönstret. Och det såg ni ju i det teknikhörnan, när vi pratade om räta och aviga maskor, hur jag stickade det där. Så de är klara. Bägge två sitter på sockblockade från Fröken Fyrkant. Som jag tycker är väldigt bra för dem. Då blir det ju rätt form på foten från början. Framförallt att man formar tån. Så här ser det ju jätteroligt ut. Plattfot kan man snacka om. ja. Det var inte så mycket mer att säga om dem. Det här Rauma tvåtrådigt, gammal serien. Det är nog mitt favoritsockgarn. För det blir inte så att det bara växer och töjer ut sig som jag upplever att många av mina sockar är, oavsett om de är superklassiskt superwashbehandlade merino eller om det är de som är som Fröken Koftas trekkinggarn. Som jag behandlar på ett annat sätt, men det är behandlad mot krympning. Men det tycker jag också att de har en tendens att bli lite slappa och sladdriga. Jag får sticka dem mindre och mindre eller smalare och smalare för att de liksom ska bibehålla formen, tycker jag. Men jag upplever att i det gamla seriegarnet, som är ju inte någon superborstbehandling eller annan behandling mot krympning, där håller de formen. Och jag tycker också att, nu har jag inte hårdslitit på dem, jag har ett par sockar som jag använt ganska mycket. Och det är ingen, de har inte gått hål på dem eller någonting sånt där. Utan det är snarare att de liksom filtar ihop sig lite grann och blir hållbarare på det sättet. Så det kan jag verkligen rekommendera att sticka i. Och de luktar mindre. Att man kan ha sockarna längre utan att det börjar lukta illa om dem. Just i och med att det är ju den obehandlade. De är ju behandlade i och med att det är färgat. Men ullen har kvar mycket av sina naturliga egenskaper. Men de sockarna är de enda som jag har blivit klar med. Vad stickar jag på då? Ja, vi kan ju ta den som matchar sockarna. Och det är ju garn, eller stickat i nutiden. Garn gått av och hej och nutiden, höner och ej. Och nej, det var bara små snuttar. Nutiden högnar är en grön färg som heter stäm eller skälk. Ja, jag har dragit av garnet där. Det händer lätt. Det här pratade jag om förra gången, att jag upplever att det här var betydligt torrare i känslan än vad hennes övriga garner är. Och sen när jag stickat lite i plötterloppen är ännu mycket torrare. Och så började jag sticka med det här, då kändes det här nästan klibbigt. Så att, ja, det är ju verkligen en subjektiv känsla beroende på vilka referenser man har.
Ja, nu ska vi ta upp här. Den här visade jag förra gången. Jag har ju använt Alberta Rose av Heidi Kerrmeier som en form av bara recept för att sticka i oket. Men sen har jag ju då gjort de här ränderna och lite grann improviserat allt eftersom. En ärm är klar och det blev en sån kant på den. Det är det som matchar sockan. Och sen en liten ribb under till. Och sen har jag då precis bara påbörjat den ärmen. Så det var det här jag stickade när jag låg i hängmattan när det åskade och regnade. Det blev inte så mycket mer. Jag plockade blåbär istället. Så den växer sakta fram. Får vi se vad det kan bli och när det, den blir klar. Jag stickar ju ärmarna först då för att inte behöva hamna på Sleeve Island. Som jag har ju en tendens att göra. Men väldigt mjukt det här garnet. Och det är ju så en jätteskillnad. Jag har visat den här tröjan många gånger och pratat om det. Men det är väldigt stor skillnad på de här. Jag stickar i dubbeltråd här också. Men den här blir mycket mer tunnare och kompaktare jämfört med den som jag stickade i plöt i loppen. Ja. Där har vi den. Den får hoppa ner på golvet. Så den håller jag på med. Men den har legat lite på vänt för att jag la upp den här. Och det här är då en Lila Winter. Min Paps gröna tröja har jag visat är ju en Lila. Och det här är en Lila Winter. Som är egentligen likadan fast i tjockare garn. Och jag har ändå använt lite tunnare stickor än vad som var rekommenderat. Jag tror i mönstret så är det 9 mm. Och jag har använt mig 8. Men jag tycker att det här är ett väldigt trevligt basmönster till en tjock tröja. Och det är ju då rätstickade muddar, lite förlängd över baksidan. Jag gjorde längst ner bara som en detalj som är, oj, ser ni? Där. En liggande fläta i då färgen Oxalis av nutiden. Bara för att få en liten detalj någonstans. 2 trådar plötelopi och jag har då 2 olika färger. Så den ena är Dark Wood och den andra Oatmeal. Så genom att jag stickar dem tillsammans så blir det, tycker jag, ett väldigt härlig färg. Den melerar ihop sig. Garnet är ju melerat i grunden. Men här så liksom gifter ihop sig jättefint och blir ju lite gråbrunt. Och jag skulle tro, det finns lite små orangea eller brandgula, rostgula stänk i ett av garnerna som det kommer in i. Och jag har ju då bara hals sen kvar att sticka. Så jag ska fundera på hur jag ska göra den. Om det här blir en polkrage eller någonting. Vi får se. Lite A-linjeformad. Och jag har maskat av med en avmaskning som heter isländsk. Som är hyfsat elastisk men ändå lite stum. Och det var ju just för att den är, i och med att den är A-linjeformad och rätstickad har en tendens att liksom också växa väldigt mycket och bli liksom stort. Så i och med att jag har en ganska stum, tillräckligt stum avmaskningskant så håller det fortfarande ihop och blir inte liksom som en klänning, som en lilla my eller någon. Utan det här, det är fortfarande bra elasticitet i detta. Så den här har varit jätterolig att sticka på, konstigt nog. Men jag fick ett jättesug efter att sticka en tjock tröja här nu då, trots att det är högsommar.
Ja. Men det här känns ju att ska det vara sån här sommar så kanske det blir en kall höst. Och då känns det bra att man har denna. Och den är rivig. Men när jag håller den så här så tycker jag inte att det sticks. Det är det som är grejen. Så det är beyond sticksigt. Men jätteskön. Så den här ser jag fram emot. Och jag redan börjat titta på plöteloppen. Vilka fler färger som jag vill kombinera ihop. Jag kommer säkert att göra minst en till av dem där, den här tröjan. Så Lila Winter av Carrie Bostick Hughes. Madder kallas hon på Ravelry. Kan verkligen rekommendera. Ett bra basmönster, precis som de andra Lila och Lila Light är. Om man nu tycker om bara liksom en enkel, snygg, raglan tröja. Och den är ju då som sagt va. Där får man plocka upp. Det liksom är fixat med förlängda nacken redan från början. Och sen så plockar man upp då halsringningen. Och stickar då den så som man vill ha den. Ja. Det stickar jag på. Och sen fortsätter jag med den här filten som det väl blir. Picnic on the Path av P. Fortune, Patricia Fortune eller Fortune, och där har jag inte kommit så långt. Men den ligger i soffan och jag stickar något varv emellanåt där. Det börjar bli väldigt långa varv nu, så jag tror att snart är det dags att göra den här avslutande spetskanten. Då så, det var väl det. Jag har inget direkt tema idag, utan det blir lite frågor och svar har det egentligen varit. Och jag tänkte också att jag skulle introducera hur jag tänkte fortsätta med det här med Miss Evils teknikhörna. Och jag har här nu i dagarna spelat in några avsnitt och jag har planerat några till. Det tar ju lite tid att göra dem. De här avsnitten, visst de tar tid att plocka fram lite grann och tänka igenom. Spela in, redigera igenom lite grann och sen så ladda upp. Men teknikavsnitten, där handlar det ju om att också läsa på lite grann, samla ihop och tänka på hur jag vill ha det. Men jag har ju också stickat lite provlappar för att visa de olika teknikerna. Och det är väldigt svårt att spela in ett sånt avsnitt, att trycka på play och sen så bara köra, utan det blir liksom mycket klippning, eller att man får spela in det vid olika tillfällen och sen så klippa ihop det. Och jag har också tänkt att jag ska använda mig av en del av mina projekt, så att jag visar i ett projekt, för det blir inte så roligt att göra en provlapp, för den kan jag inte använda till någonting. Att liksom lägga ner tid på provlappar alla gånger. Den gör ju gärna visa i ett projekt, och då gäller det att jag stickar ett projekt som innehåller de momenten som jag vill visa. Och att jag stickar på det när jag faktiskt kan spela in när jag kommer till det. Så tanken är att jag ska släppa teknikavsnitt här nu allt eftersom under hösten. Så att jag har liksom laddat upp mig lite grann. För som jag berättade, att jag vet inte riktigt hur min höst blir. Och hur mycket jag kan faktiskt spela in under hösten. Jag ser den här teknikhörnan inte som tutorials eller instruktionsvideo. Utan jag ser det mer som en form av guide. Så jag kommer att beröra olika ämnen eller olika tekniker eller metodområden och presentera vad som finns, mina favoriter, visa lite grann på hur man kan göra det och lite fördelar och nackdelar med det. Men sen om man vill då liksom djupdyka in i någonting specifikt, ja men då hänvisar jag till att googla det på nätet. För där finns det liksom hur mycket olika tutorials som helst. Men oftast omfattar de bara liksom en teknik i taget. Så jag tänker just att om jag samlar det här. Det blir ett lite längre avsnitt än de kanske några minuter som normalt sett brukar vara.
Och just titta på hur ser det ut, jämför två olika strukturer eller vad det nu kan vara. Så ger lite idéer, helheten som ju också kan kanske uppmuntra er att utforska vidare. Så det är lite grann tanken. Så inte instruktionsvideo på det viset, även om jag visar hur jag gör det. Men ibland så berättar jag också bara om det. Men så man då liksom kan få lite guidning för hur man kan djupdyka ner i dem i respektive teknik vidare. Så det som jag har tänkt mig, det är ju räta och avgöra har jag redan avhandlat. Jag har tänkt mig att lägga upp olika uppläggningar. Jag har tänkt mig avmaskningar. Och då ska vi inte ha den här hund- och kattavmaskningen då, utan det som har med stickning att göra. Strukturer, alltså hur man kombinerar AV och räta på lite olika sätt. Och när det gäller de här, uppläggning, avmaskning och strukturer, så tror jag säkert att det första jag har, det blir liksom grunder de avsnitten. Och sen kanske mycket väl att i framtiden kan komma en uppföljare på det. För att försöka täcka in allt i ett avsnitt, det blir väldigt svårt. Utan det finns säkert att man kan göra en uppföljare på det. Jag tänkte med ett flätavsnitt med lite vanlig fläta. Och det som jag har fått lite efterfrågan på, det är hur man gör då utan flätsticka. Så olika flätor, vanliga, där man liksom byter plats till det som man brukar använda flätsticka till. Falska flätor, de här liggande flätan som jag visade här. Estnisk, eller lettisk fläta. Inte estniskt. Ja, den typen av. Jag har också tänkt med de här avsnitt om plupparna eller musserna eller popcorn, bubblor. Hur man kan göra det liksom, så får det tredimensionellt. Ett flagg. Ni såg alla de här plupparna jag hade på min Alberta Rose. Jag har funderat eventuellt på om jag ska ha ett avsnitt med då att fästa garn och skarva garn. Är man i extremt behov av det just nu så kan jag hänvisa till Annas Artificia. Hon har en instruktionsvideo för just att fästa garn. Som är jättebra. Det är hennes metod jag använder. Så Annas Artificia. Jag funderade lite grann på om jag skulle ha något avsnitt om spetsmönster det här. Men det tror jag går bort. För det blir väldigt... Alltså, det finns liksom inte sådana här generella som det gör med strukturmönster. Utan spets, det är ju egentligen att kombinera, räta, aviga, sticka ihop... omslag. Så att det tror jag inte blir ett separat mönster. Jag har också funderat lite på det här med flerfärgstickning. Om jag ska ha något avsnitt i hur jag håller garnet och hur jag fångar flotteringar. Kanske. Men det finns också väldigt mycket av de videorna på nätet. Och där ser jag inte att det finns så mycket olika varianter att visa på. Tänkte eventuellt om jag skulle ha något avsnitt där jag stickar en socka från liksom början till slut. Inte så att ni behöver titta på i flera timmar när jag stickar socka, men de olika momenten som att lägga upp på tån, öka, förkyl, själva hälen och lite sånt där. Så det är kanske. Men det är också... ligger in i framtiden. Så det är väl lite grann vad jag har tänkt mig när det gäller teknikavsnitten. Men som sagt va, det släpps lite allt eftersom, kanske en gång i månaden. Det finns säkert de som tycker att nej men släpp dem så fort ni har spelat in! Men då kommer det att bli tyst från mig under hösten tror jag. För jag använder de här färdiginspelade så att jag kan släppa det när jag vet att här har jag inte möjlighet att spela in någonting nytt. Så ja, ni får väl välja. Men så har jag tänkt mig i vart fall. Ja, avslutningsvis så tänkte jag prata lite grann om vad jag är sugen på. Och lite vad jag ser framför mig som hängmattestickning här nu då. Och lite har jag funderat på lite sockor. Jag har ju en massa med tandkofta sträckingarn.
det här, titta, fint, det matchar. Det här var ju från hennes det paketet som hade sommarblommor tror jag hette. Och då har vi även den här. Det här var ju tårna på mina blåbärssyltsockar. Så där funderar jag på om jag ska göra bara ett par sockar med. Kanske med något litet struktur. Kanske att ha det här som var Kias bod, Free Socks 2020. Så hade hon en junisockan som hette någonting Thunder and Lightning. Som var en ankelsocka, men jag tyckte att det var ett väldigt sött mönster uppe i innan det såren, eller under det såren. Så det funderar jag på. Jag kan ha det här som tå och någonting. Jag såg att Kias bod, hennes senaste avsnitt som vi kom upp igår, där introducerar hon augustisockan som är den här broken seed stitch. Som ju är en struktur som jag inte har tagit med på teknikhörna. Men som kan vara någonting som man kan gå in och titta på. Broken seed stitch, som är en gratis mönster då på en socka. Och jag funderar på om jag ska kombinera de här två mönsterfärgerna. Det här är ju verkligen renfana. Och de blommar ju nu ute på ängarna och dikeskanterna. Och det är en blomma som jag i flera år har tänkt. Alltså det där vill jag fånga. Jag vill ha ett plagg med de små knapparna. Som det blir i den här gula, härliga färgen. Det blir väldigt konstigt att kombinera gult och grönt. Det passar inte, även om det passar jättebra på blomman. Men jag kan tänka mig att jag kanske kan fånga känslan i det här. Så jag vet inte. Antingen det här Broken Seed Stitch inspireras av det. Eller gör någonting annat. Vi får se. Men jag tycker de här två färgerna är väldigt fina ihop. Sen är jag sugen på att göra någonting av de här tre härvorna. Och det här är ett finskt garn som jag köpte på syhantverksfestivalen någon gång. Jag kommer inte ihåg vad det var för märke. Men det är ju... Det var ju hon som stod och sålde från AU någonting. En färgglad cirkel med alla färger. Men det här är ofärgat ullgarn, finsk ull, luktar. Så det här är jag sugen på att göra någonting av. Jag vet bara inte vad. Jag kan tänka mig vantarmössa eller halvvantar. Det tänkte jag vi skulle fördjupa oss lite igen i ett kommande avsnitt. Halvvantar. Men det här är står på önskelistan, så det kommer jag lägga fram här i köket så jag kan titta på det. Ja, det var nog det jag hade idag. Och så vill jag göra någonting av det här också. Och en till sån här. Och sticka klart allt jag har. Och sticka med en tröja i den här färgen Oxalis från nutiden. Så jag har mycket att göra. Så jag får nog ta och sätta igång med det. Till nästa gång. Ha det så gott. Hejdå!